every day. The cats will always get their way. There's a race to be on top. The competition doesn't stop. Mixing with the ladies fair, being charming, debonair. The game will reign supreme, and no one can deny, yeah, yeah, yeah. To make a history and always have an underline. So join in the jubilee. The cats are great, they'll all agree. Find your niche calamity. The cat's superiority. Här är de gamla familjefotografierna, farmor. Hallå, ni där inne, dags för vår årliga inspektion. Kom ut allihopa. Jag gör bara mitt jobb. Den där katten ger mig spader. Nog var väl Iggy en väldigt söt baby. Ta på dig glasögonen, det är ju Nisse. Det avgör det hela. Jag tror det är dags för ett nytt familjeporträtt. Oh nej! Ska vi? Hör till! Det var väl fina Nisse? Vänta bara! Jag får tag i dem där! Mössen! Det är dags för lite vårrengöring! Drar du inte lite, farmor? Det är bara Nisse som hjälper till att städa. Var helt rätt efter 25 år. Va? Dammsugan! Vänta! Kom tillbaka! Jag sa ju att du drar här inne. Ja, Nisse är verkligen noggrann när han ska städa. På tal om det så har vi en tid hos fotografen i eftermiddag. Och Nisse behöver ett bad. Bad? Bad! Hittar de mig aldrig. Var är den där olyckan? Iggy, gå och leta rätt på Nisse medan farfar och jag försöker städa upp här. Där är ju! Dags för ditt bad nu! Se upp, din dumma katt! Försvinn härifrån! Aj, hjälp! Sabla katt! Tack ska du ha för liften, Maxi! Ge det nu, Nisse! Var sjutton finns bromsarna? Jag vågar inte titta. Upp med hakan, Nisse! Påminn mig att aldrig låta Nisse sköta dammsugan mer. Och så bra, Iggy är tillbaka. Så snart du badat lille Nisse så ger vi oss av. Jättebra, in nu. Skynda på nu. Sådär ja.
Varför väntar vi på den där sabla katten? Det ska ju bli ett familjeporträtt. Ja, Nisse hör ju dit. Sablar också, det räcker ju med att kostymen blivit kemtvättad. Få se om vi inte kan få det här överstökat. Vänta du bara. Jag klarar inte det här längre. Kom med, vi sticker härifrån. Det här är ju inte klokt. Tack då, kom snart igen. Titta vad du har gjort. Vänta tills vi kommer hem. Nu går vi, Claude. Varsågod nästa. Skynda er, jag har flera kunder idag. Åh, vilket jobb man har. Varsågod och välj bakgrund. Jag vill ha den med sjön. Själv är jag något av fiskare. En gång tog jag en på 12 kilo. Den var så tung så man kunde nästan inte lyfta den. Ja. Jag sätter upp det på räkningen. Den här med hästarna tycker jag är jättesöt. Frun, sätt på sig glasögonen. Ja, ni sitter där. Nej, in till honom. Nej, där borta. Mer åt höger. Så, sitt in till henne. Sådär, ja, sådär. Var stilla nu. Och så skratta. Katten! Ingen katt här! Så, skratta nu! Hur ska du klara det här? Åh, sacre bleu! Jag skulle fortsatt med att fotografera frukt. Som på nålar! Nu igen! Nu får det vara nog! Hallå där, skratta nu! Känner ni för ett bad? Klopp på katten! Lyset! Vad nu då, skrajsen katt? Ja, skrajsen! Du din lilla... Hjälp! Vad var det? Den där torrbollen är ju kattmagasinets fotograf! Det var det värsta! Jag kunde bli omslagspojke. Ja, då vi ska sätta dig på ett omslag. Vi är smånsutidningar! Nu blir du stjärna. Du ska bli idol! Varför jag? Jag är ju schysst. Jag hjälper gamla damer över gatan. Jag håller mig i trim och sacre bleu. Och tänderna borste efter varje måltid. Ja, nästan i alla fall. Miau! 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 Jag ger upp! Jag vill inte se en kamera med så länge jag lever! Jag ska få hem och sälja uppslagsverk! Det får du inte! Mitt genombrott då! Jag skulle ju bli jättekändis! De här fotografierna på IG är väl söta?
sätt på dig glasögonen, det där är ju Nisse. Nu vet jag, jag ska hämta fram min gamla lådkamera och ta ett familjeporträtt själv. Jag var stjärnfotograf förr i tiden. Bra idé, Iggy, då får du bada Nisse igen. Då börjar vi om igen.